Gunilla Perssons kamp på flygplanet, berättar öppet, kämpade länge. Tuffa tider för Hollywoodfrun. Det blev ett gäng ordentliga skriverier inför, under och efter Hollywoodfrun Gunilla Perssons medverkan i Melodifestivalen. Hon var ju trots allt den största skrällen bland artisterna, som dessutom jagades av Kronofogden. Kronofogden slog till under framträdandet. Bakom kulisserna under hennes framträdande slog de till och tog enligt Expressen med ett par Chanel-skor, ringar och 4 halsband. Det skulle handla om en skuld på runt 630 000 kronor som hon fick under tiden hon bodde i USA. Det var däremot barnbidrag som kom från Sverige, pengar Gunilla menar att hon inte är skyldig. Jag kan väl säga så här, att jag är inte skyldig de pengarna. Min dotter var berättigad barnbidraget. Hon är en svensk medborgare. Vi tillbringade mycket tid i Sverige och det har varit en typ av häxjakt mot mig som person, sa hon och fortsatte. Jag kunde inte försvara mig i tingsrätten på grund av att min mamma var väldigt sjuk. Så jag hade att välja mellan att kanske låta henne dö själv på sjukhuset eller åka till tingsrätten i Sverige och försvara detta. Så därför fick jag en tredskodom, vilket betyder att jag inte är dömd. Utan jag är skyldig enligt det beslutet, de här pengarna. Och det är ju någonting vi får ta senare. Gunilla Persson tillbaka i USA. Men trots att kampen mot Kronofogden fortsätter, verkar det inte vara någon fara på taket för Gunillas ekonomi. Efter att ha rönt stora framgångar i Stockholm och flera städer runt om i Sverige med mellobidraget i Won't Shake, Lala Gunilla satte sig Gunilla tidigare i veckan på ett flyg hem till Los Angeles. Det meddelar hon genom ett inlägg på Instagram. Men flygresan gick inte helt som hon ville. Gunillas kamp på flygplanet. Gunilla hade nämligen planer på att ta tag i lite jobb under den långa flygresan. Men så blev det inte. Touchdown i Los Angeles. Försökte göra en expressmemo och kämpade länge för att det skulle funka på planet med internet, skriver hon under bilderna från flyget. Expressmemo är en hemsida där du kan beställa personliga videohälsningar från profiler och kändisar. Gunilla Persson riktigt populär. Och Gunilla verkar vara riktigt populär, en videohälsning från Hollywoodfrun kostar nämligen 600 kronor, medan ett telefonsamtal går för 1500 kronor. Eftersom hon inte hade täckning nog att hälsa till sina fans, är hon snäll nog att skicka videoklippen gratis till dem som inte fick en hälsning. Så snällt!